Dan Ottosson. Steady Roger är uppförd av Lars Melin och Birgitta Olsson. Know the Flow aktiebolag och Rusvägen Invest aktiebolag äger, tränar och kört av Joakim Lövgren. En gång Jocke Lövgren i vinnarcirkeln denna gången tillsammans med åtta. Steady Roger. Grattis. Tack ska du ha. Ja, det känns som startspåren var lite knöliga idag, men det har löst sig fantastiskt bra. Det har du gjort. Hästarna har varit med på nätterna och jag har haft tur också i vissa loppen. Och liksom allting har ju flutit på och ingenting som har varit i vägen för mig. Inga trafikproblem någonstans. Så att det har varit, vi har fått chansen fast vi hade dåliga startspår. Det såg lite knepigt ut in i första sväng, eller? Ja, han har ingen riktigt bra kurvteknik och han blir lite osäker när han ska gå in i svängen. Att han tvekar lite och tappar drivet i sig. Så att, jag fick skärpa till han lite där och hålla i han samtidigt så att vi kom in i rätt rytm. Och sen kunde jag då fortsätta framåt. Vad säger du om utvecklingen? Din regi med den här hästen? Ja, han har varit jättefin. Han, som jag sa, påminner mycket om Rapid Pal. Att de är fina tävlingshästar, tacksamma att träna och okomplicerade. Så att det är lätt att vara både tränare och kusk då. Blir det seger med Baywatch också lite senare i eftermiddag? Idag ska jag prova han över 2600 meter. Han är ju en sån där seglande, sävlig, gammeldags fransman. Så att han kommer nog ha nytta av att det är 2,6. Men han måste visa mer innan jag är optimistisk. Grattis till tre segrar. Tack så. Och det var nummer 6, Baywatch i lopp 7 som vi pratar om. Här kommer segerdefileringen, 8 Steady Roger tillsammans med Joakim Lövgren.